och välkomna allesammans till frågeprogrammet som redan har lagt ner. De som tävlar här ikväll är Edvard Blom, Maria Montazami och Carola Häggqvist. Och jag heter... Åh, jag vet. Du är ju han. Han den där andra i Hipp Hipp. Hurra! Vem är det som fyller år? Nej. Det är ingen som fyller år, Maria. Det Carola kanske menar är att man känner igen mig från ett tv-program, va? Ja. Med Anders Jansson som heter Hipp Hipp. Hurra! Jaha, Janssons frestelse. Maria, första ämnet till dig här. Fåglar, vad är det som är stort, långbent och inte kan flyga? Gunilla Persson. Nej, det är fel. Jo, det är det. Det är säkert. Hon kan inte flyga. Det vet jag, för vi har provat. Nej, det är inte rätt. Nej. Men hallå, Hipp Hipp, nu slocknar min lampa här. Nej, Maria, nej, jag heter inte Hipp Hipp. Du kanske tänker på programmet där jag var med i. Tiffany Persson, Isak Schönström och min speciella Kajan. Det är en typ brandman. Hallå, vem lagar min lampa då? Det kan jag göra. Jag har alltid med min oljelampa. Härstammade från Steninge slott. Glans över mig. Och Steninge slott. Ritat utav Nicodemus Tessin, den yngre. Den yngre? Men vem var den äldre? Ja, det var ju Nicodemus. Och han var äldre? Ja. Men vem var den yngre? Ja, Nicodemus. Den äldre? Nej, han var yngre. En Nicodemus? Den äldre. Och vem fan är du då? Ja, men har du slita upp med det där nu? Edvard, britter. Usch, nej, de har ingen matkultur överhuvudtaget. Tacka vet jag en berliner Hofmeisterbier, bryggda 14 fulla belgiska trappistmunkar. Nu öppnas 1000 juleöl. Ja, så slita upp med det där. Nu kör vi vidare i programmet. Nu har det blivit dags för en trippel. Nytt, äntligen. Tack för att du tar upp det. Vad heter han? Hip-hop. Kajan. Han den andra i Hip-hip. Hurra! Nu skit jag i detta, va? Man är så oprofessionella så är det bara glistrar om här. Ja? Ja. Nästa vecka är jag tillbaka med en ny säsong av Hip-hip. Ja, så Kajan. Vi ses här. Ja. Men gick han nu? Han fyllde ju år.